Det vi ska göra nu är ett litet JavaScript-program, och det programmet ska kunna göra är att konvertera mellan Celsius-grader och Fahrenheit-grader. Jag tänker mig att vi ska ha en liten webbsida med två stycken input-rutor, och sen så ska man kunna skriva in en siffra i den ena, och då ska den andra rutan automatiskt uppdateras, och oavsett vilken av de här rutorna man skriver text i så ska vi då se till att konvertera antalet grader till antalet Fahrenheit-grader så att säga. Så det första vi behöver göra är en HTML-fil. Vi kan väl spara den där filen som cells-far.html till exempel. Så, det vi vill börja med är ett litet formulär, och i det här formuläret ska vi ha våra två stycken input-rutor. Vi börjar då skriva vårt formulär. Jag ger formuläret ett ID. Låt oss kalla det här för temperaturer. Där avslutar vi formuläret, och i formuläret då så ska det då finnas två stycken rutor. En ruta ska vara Celsius, och den input-rutan ska vara av typen text. Den ska ha ett namn. Vi kallar den för Celsius på det där sättet. Vi kan även här bestämma hur stor den ska vara. Låt oss säga size är lika med 15, vilket gör att vi kan få in 15 stycken tecken i den där. Nu vill jag att när jag trycker på knapparna på tangentbordet och skriver in ett visst antal grader, så ska automatiskt det andra fältet uppdateras utan att jag behöver trycka på någon knapp eller sådär. Jag vill göra så här att jag vill lyssna efter en händelse, och den händelsen jag vill lyssna på heter onKeyUp. JavaScript kan ju det här med händelsestyrd programmering så att säga. OnKeyUp är då en händelse som inträffar när jag har tryckt ner knappen och släpper upp den. Om jag till exempel trycker ner knappen 3 till exempel, när jag släpper upp knappen, då inträffar en händelse som heter OnKeyUp. Den där händelsen kan vi då med hjälp av JavaScript snappa upp, och då vill jag någonting ska hända. Jag vill då nämligen köra en funktion som jag kallar för toFar. toFahrenheit är det där kort för. Så, när man har tryckt ner en knapp på tangentbordet och släpper upp den, inträffar händelsen onKeyUp, och det jag då vill ska hända är att en funktion som kommer att heta toFar ska exekveras. Nu har vi gjort den ena knappen, och vi behöver en knapp till, för nu har vi gjort en knapp som hanterar Celsius-grader. Vi tar helt enkelt och kopierar den andra och kallar den där för Fahrenheit. Namnet på den där rutan får bli Fahrenheit, och händelsen som ska inträffa är i vanlig ordning onKeyUp, och funktionen jag vill anropa är toCells. Så där, nu har vi gjort allt i HTML som vi behöver, och det enda jag kan tänka mig saknas är lite skript för att hantera det där. Vi kan väl ge sidan ett namn. Celsius to Fahrenheit till exempel, och jag ska nu ha ett litet skript här. Och skriptet ska innehålla två stycken funktioner. Den ena funktionen ska hantera min toFahrenheit, och den andra ska hantera min toCells. Så, vi gör oss en funktion som heter just toFar. Och vi gör en funktion som heter toCells. Så där. För att konvertera temperaturen mellan Fahrenheit och Celsius så har vi en liten formel för det där.
Formen lyder så här. Jag kan bara ta och skriva den här. Formen lyder att Fahrenheitgrader är antalet Celsiusgrader gånger 1,8 plus 32. Det är så där vi räknar ut hur många Fahrenheitgrader det är. Vi kan väl skriva upp även för Celsius. För Celsius, för att räkna ut Celsiusgrader, så är antalet Celsiusgrader då naturligtvis Fahrenheitgraderna delat med 1,8 minus 32. Så där ser formen ut för då ändra mellan Fahrenheit och Celsiusgrader. Den här formen kan vara bra att ha, för den kommer vi att behöva alldeles strax. Men det vi ska göra nu är då att ta reda på hur många grader Celsius någon har skrivit in i en ruta. För att få reda på det där så skapar vi oss en liten variabel. Vi kallar den för C för Celsius. Och det vi vill nu få fram är ju naturligtvis vad det står i den här rutan här nere. Så nu ska vi komma åt innehållet, alltså value, som den här inputrutan har. Inputrutan har ju ett value, och det är value till de siffrorna som står där. För att komma åt den här datamedlemmen så behöver vi komma åt just den här inputrutan. Så här gör vi det. Inputrutan ligger i ett formulär, och formuläret heter temperaturer. Temperaturer innehåller två stycken olika saker. Den innehåller en Celsius och en Fahrenheit. Det är Celsius vi vill åt nu. Temperaturer.Celsius. Och Celsius har ju flera olika typer. Den har ett namn, den har en size, den har en typ och så vidare. Den har dessutom ett value som är innehållet i rutan. Så där. Nu har vi då skapat oss en variabel som vi kallar för C. Variabeln är ju lagringsplatsen för ett värde. Och vi fyller den här lagringsplatsen C med det värdet som finns i temperaturer.celsius.value. Det vill säga siffran någon har skrivit in i den där rutan. Nu ska vi räkna här lite grann och få reda på hur många Fahrenheitgrader det här är för något. Formen har vi där, så vi skriver helt enkelt som formen säger. Celsiusgrader gånger 1,8 plus 32. Vi har nu skapat oss en ny variabel som vi kallar för f, och den här variabeln f innehåller nu det där som vi har räknat fram. Så, vi har nu gjort själva konverteringen, och det jag vill åt nu är att placera det här talet i den andra rutan. För att komma åt den här Fahrenheit-rutan gör vi på vanligt manér. Vi börjar först med att komma fram till vilket formulär det handlar om. Formuläret heter ju temperaturer. Därefter vilken ruta, vilken del av det här formuläret vill vi komma åt? Ja, det är ju Fahrenheit-delen. Och det vi vill placera är dess value. Och det här value, alltså rutan, ska få det värdet som finns där. Temperaturer.Fahrenheit.value är lika med f. Alltså talet som vi har räknat fram, f, det talet placerar vi i den där andra inputrutan. Och på det där sättet så borde vi ha fått någonting som fungerar. Vi kan väl spara och testa och se om vi kan mata in några Fahrenheit, eller förlåt, några Celsiusgrader, och få dem konverterade till Fahrenheit. Vi matar in Celsiusgrader, till exempel 8. Och vi ser att automatiskt uppdateras det andra fältet. 82. Ja. Så fort jag skriver någonting här, så fort jag ändrar, så fort jag trycker in en knapp och släpper upp den, så kommer det andra fältet att automatiskt uppdatera sig. Allt på grund av att vi använder den här OnKeyUp-funktionaliteten. Vi kan ju inte göra någon konvertering från Fahrenheit till Celsius ännu, men det tycker jag vi tar och fixar till.
koden är ju väldigt likartad, så varför inte ta och kopiera det vi har skrivit och klistra in här och bara byta ut lite saker. För att få fram Fahrenheit-graderna så vill vi in i Fahrenheit-rutan. Och det vi ska räkna ut, vi tittar på våran formel. C blir då F delat med 1,8 minus 32. Och det här värdet ska vi då placera i Celsius-rutan. Så där, jag har nu sparat det där och jag tror att vi har någonting som fungerar. Så det där kan ju vara värt att provköra. Vi hoppar till webbsidan och reloadar det hela. Vi skriver in 100 grader och får ut ett Fahrenheit-värde. Vi kan skriva ut ett Fahrenheit-värde och det kommer automatiskt att uppdateras i Celsius-rutan. Det här fungerar ju klockrent, men jag tycker inte det är speciellt vackert med alla dessa decimaltecken som kommer därefter. 60 Fahrenheit-grader blir uppenbarligen 1,33333 jättemånga treor. Jag vill inte ha så många decimaler, jag vill minska antalet decimaler. Det där gör vi i JavaScript naturligtvis. Om vi tittar på den här raden, det är den raden som placerar Fahrenheit-graderna i rutan. F i det här fallet är ju min antal grader och F är ju den graderna som jag ska placera i Fahrenheit-rutan. F är tal och på alla tal kan man använda en funktion som heter .tofixed. Om jag skriver så där innebär det att den här f, alltså det här talet med massvis med decimaler, kommer att konverteras eller rättare sagt kommer att avrundas till 2 stycken decimaler. Svårare än så där är det faktiskt inte att få ett tal att innehålla färre decimaler. Vi gör samma sak på Celsius-graderna och skriver .tofixed 2 för att få 2 stycken decimaler på det där. Provar hur det ser ut nu. Om vi skriver in till exempel 130 stycken Fahrenheit-grader så ser vi i Celsius-rutan med 2 decimaler när att det där blir ju helt precis som vi hade tänkt oss. Det funkar! Men jag vet inte om jag tycker att det är så där otroligt vackert. Vi kan väl ta och snygga till layouten lite grann för det där. Jag har redan i mitt HTML-dokument en rad som säger att vi vill inkludera en stilmall som heter stil.css. Kanske kan vi ta och skriva den där också. Gör en ny fil som jag kallar för stil.css. Det jag gör där är att jag tar och inkluderar lite saker bara för att nollställa marginaler och såna här grejer. Meyer kallas den där. Det är ingenting direkt ni behöver lägga på minnet, men ändå. Lite stil på det här. För bodydelen i dokumentet så vill jag använda mig av en liten annan font. Jag vill ha en 2 EM stor Helvetica. Finns inte den så tar vi en Verdana. Och finns inte Verdana så tar vi slumpvis vald sans serif typsnitt. Färgen på den där vill jag sätta också. En ganska ljus bakgrundsfärg. Eller förlåt, en ganska mörk bakgrundsfärg. Och nej förlåt, en textfärg som är ganska mörk. En bakgrundsfärg som är ganska ljus. Och sen så vill jag ha lite marginaler på det där också. 20 pixlar borde fungera. Efter det så har vi en, om vi tittar i HTML-filen så ligger alltihop inom en div-yta som jag kallar för wrapper. Jag ser att jag har använt ID på wrapper, vilket gör att om jag i min stilmall vill referera till den där så är det brädgård wrapper.
Min wrapper vill jag ha centrerad, så jag säger margin left är auto och margin right är också auto. Bredden på den här vill jag ha satt till 300 pixlar, borde funka fint. Och sen så vill jag ha lite marginal invändigt på den där också, 20 pixlar borde bli bra. Kan väl byta lite bakgrundsfärg på den där också, bara för att så att säga. Låt oss säga att vi tar en lite blåaktig ton, 3CF till exempel. Vi kan spara och titta hur det ser ut. Kör en reload på sidan och det där blev ju faktiskt lite bättre. Inputrutorna däremot tycker jag är lite tråkiga. Vi kan väl ta och byta lite typsnitt i inputrutan också. För inputrutorna så kan vi väl säga att vi vill ha en font på... tar en font size på 1,3 em på de där rutorna och sen så kan vi väl ta och sätta en liten bakgrundsfärg på, som är vit till exempel i de där rutorna. Så där sparar och reloadar och vi har fått... Oj, det där var inte vackert. Jag tycker de här inputrutorna blev lite stora. Vi kan väl ta och dra ner fontstorleken en aning och ja, det där blev i alla fall lite bättre. Vi skulle kunna ta och öka bredden på den där blåa boxen också så att den är bortåt en 500 pixlar bred kanske. Ja, lite bättre. Det är allt jag begär av mig själv idag. Vi kan skriva in ett antal Celsiusgrader och vi får ut det i Fahrenheit. Eller vi kan skriva in ett antal Fahrenheitgrader och vi får ut det i Celsius. På det där sättet så kan vi då konvertera mellan Fahrenheit och Celsiusgrader. Och formen för det där har vi där och där. Och det var precis det som jag ville åstadkomma idag. Tack för mycket.